God morgon på er och varmt välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Vi är som ni ser i lägenheten och nej, vi har inte flyttat in än. Men de har lagt golv här i köket nu. Wow. Och idag ska vi vara här och fixa lite bara. Jag tror att det här kommer bli en kanske 2 dagars vlogg beroende på hur mycket jag filmar på dagen, men annars filmar jag idag och imorgon separat. Så här ser det ut liksom här nu. Det vi då har tänkt att vi ska göra, Anna, kolla. Han har redan börjat. Är att här har vi liksom tagit undan massa nu och vi ska byta klädsel på soffan. Så vi inleder den här videon med en timelapse på när vi byter soffklädsel. Varsågod. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together. Take me back where I belong. I want it all. Okej, vi har satt upp ett temporärt vardagsrum här. Alltså jag är helt kär i det här. Jag tycker det är så jävla fint. Okej, titta. Alltså den här soffan blev så jävla fin. Och det, jag tycker inte att det gör rättvisa alls i kameran på vilket lyft det gav hela rummet. Alltså så ljust och fint. Och så har vi en matta här nu som vi ska klippa av alla fransar på. För vi gillar inte fransarna bara, men vi gillar mattan i sig. Och att den är lite så här sliten typ. Och sen, det där är vårt gamla soffbord. Vi vet inte om vi ska ha det eller inte. Jag tror inte det, för att det blir ganska liksom stor kontrast med att det är svart soffbord, vit matta, vit soffa. Jag ska visa vilket bord vi ska ha. Och så här har vi våra stolar och stora bordet. Och här under ska det också komma en beige matta som är jätteenkel bara. Alltså som är samma stuk som den där, fast den är ljus beige. Här är tv-bänken som vi ska ha. Den ska ha luckor också och den ska sitta på väggen och ska tv gå för och så ska vi bara inreda med en massa snyggt liksom på den här. Är du nöjd? Jag har ju då på min lilla fritid snickrat och kämpat ihop ett bord. Eller ja, det här är ju bara bordsskivan än så länge. Och det här är dessutom undersidan. Alltså ni ser här att det är massa så här, jag har inte slipat noggrant här för att det här kommer ändå vara undersidan. Men ni ser och förstår lite känslan att det ska vara väldigt så här rått. Och jag började faktiskt filma hur jag gjorde det här, men bara att komma så här långt i hela processen tog sån jävla tid att jag liksom tappade hoppet om att filma det typ. Vi drar nu och kommer nog inte komma tillbaks hit mer idag, utan först imorgon. Så vi säger hej då. Och så ses vi imorgon helt enkelt. Alltså vi gör man sån övergångar. Inte riktigt töntigt. Lite så här 2014. Det är nästa dag och vi är i lägenheten. Vi hoppas på att kunna flytta in idag. Men om vi känner oss själva och vår situation och vår tur rätt så kommer vi inte kunna göra det. Men vi siktar på det. Kolla, fina! Alltså de är så här, oh men gud. Det är typ exakt samma färg. Matchy matchy. Det är såhär persikofärgade disktras. Man bara, har vi kommit till punkten att man kör en disktrashal? Nej men jag tycker faktiskt att de var så fina. Man kan inte bli så exalterad med disktrasor. De fanns på Dollarstore och det fanns i andra fina färger också. Åh, just det, jag visade inte här. Den här mattan har vi ju haft här under det här bordet tidigare. Så nu kom vi hit och la tillbaka den. Och det blev så bra, I love. Dag, jag vet inte vilken dag det är av det här projektet, men
43 kanske. Så nu kör vi. Det här är väl också kanske så här 17, 18 dagen vi så här, idag kommer vi kunna flytta in. Men idag har jag mycket hopp inom mig. Usch, jag kommer gråta igång, jag känner på. Ja, jag känner också. Du lägger upp lite tårar. Som ni förstår så blev det ju då inget i lägenheten. Nu tänkte jag sminka mig lite för att den här videon är i samarbete med Chiquelle. Så jag ska i vanlig ordning visa upp lite kläder från dem. Och med koden HOLMBERG25 får ni 25% rabatt på hela Chiquelles hemsida. Gäller i Rio Beauty och gäller 5 dagar. Kul! Och det gäller inte heller på influencer-kollektioner. Margot Ditz har ju släppt en kollektion med Chiquelle, så spännande. Men det gäller inte på den tyvärr, utan vi betalar fullt pris. Så vi kör en liten speed bara på när jag sminkar mig nu. Lite lösfransar. Alltså jag körde verkligen en full glam. Det brukar jag faktiskt inte göra. Vill du uppmärksamhet? Mitt öga rinner konstant. Det är jättefrustrerande. Och du piper konstant. Och det är också jättefrustrerande. Men som sagt, den här videon är i samarbete med Chiquelle. Så här kommer mina favoritplagg från Chiquelle. Först ut, den största trenden av dem alla, en väst. Och den här västen, alltså den känns så dyr. Den är så tung i materialet och så här tjockt stickad. Den är V-ringad, den har liksom, ärmarna går ändå ut en bit liksom, och den täcker ju hela axeln. Här liksom kommer ju min axel, vilket jag tycker är så fint. Och då kan man ju verkligen ha någon så här snygg mesh-tröja typ under. I know, beautiful. Nästa plagg är ett par vida kostymbyxor. Alltså de är så snygga, så sköna. Jag tog Converse till för att jag såg någon bild när någon hade gråa såna här vida kostymbyxor och Converse. Men jag kunde inte bestämma mig om jag ville ha svart eller vit, så jag tog en av varje bara för att se. Jag tror nog svart ändå. Vad tycker du, Roshan? Här har vi nästa plagg. Och det här har jag redan i svart. Men jag tycker att det är så himla snyggt och perfekt och fint. Alltså, de här... Jag vet inte vad jag ska säga. Jag älskar den här vida urringningen. Och jag var så himla sugen på att ha en sån här färg nu när jag har
så kort hår också. För då blir det ju ännu liksom tydligt. Ni vet ju, jag gillar det här när det verkligen är så här kort och typ över axeln. Alltså det har vuxit så mycket förresten, det är helt sjukt. Och så har den så här långa ärmar. Nej, den är så bra. Här har vi nästa plagg. Och jag sätter på mig ett par bruna såna vida kostymbyxor till. Men plagget som vi ska fokusera på är den här bruna så här polovästen som har värsta vadderade ärmarna. Alltså ursäkta mig, hur cool. Alltså så häftig. Och den här också lika så. Hur snyggt att ha någon så här snygg mesh topp typ under, eller bara en vanlig liksom lång ärmad topp. Så nice. Jag gillar verkligen den här. Nästa plagg, alltså nu är det, jag kan inte hålla mig borta från Chiquelles så här stickade avdelning. De har så sjukt snygga stickade tröjor. Alltså den är bara så söt. Och så här, hur bra att ha en lite så här färgad stickad tröja som man liksom kan ta på sig. Och jag tycker det är så snyggt till de bruna byxorna. Näst på tur har vi en kjol. Och så hade jag den här över så den liksom hänger ner så att det bara sticker fram lite här. Vi har även en till kjol som är en grå kjol i samma liksom material och färg som de gråa vida kostymbyxorna. Och det är lite såhär kostymkjol typ. Jag gillar den och jag ska visa det perfekta plagget till den här. Älskar den. Här har vi en oversized grå kavaj. Och den här funkar ju då alltså såklart till kostymbyxorna också. Alltså den är så snygg. Jag älskar den, den är såhär den perfekta gråa färgen verkligen. Så jävla snyggt och så snyggt till ett par boots så här. Men alltså Roshi. Så glöm inte koden Holmberg25 som ger 25% rabatt på hela Chiquelles hemsida förutom rea, beauty, influencer och kollektioner i 5 dagar. Nu ska jag ha photoshoot med henne. Hon ser taggad ut. Här har jag då laddat upp en liten station. Ni bara, mår du bra? Nej, jag nog inte det. Jag har lagt en fåtölj med en vit filt och så har jag en liten så här ljusslinga här. She does not know what's coming. Och så har jag satt en lampa där för att få lite mer ljus. Vi får se om jag behöver ha den, men jag tror det. Det är så jävla dåligt ljus i det här huset. Alltså jag har köpt de absolut finaste jultröjorna. Och alltså hon älskar uppmärksamheten. Man får tycka precis vad man vill om att man typ klär på sin hund och så. Hon ska inte gå runt i de här kläderna, utan det här är mer bara en kul grej. Och som sagt, hon älskar att hon får godis och uppmärksamhet. Här har vi stjärnan. Ska vi börja med den här då? Jag tror helt ärligt, det svåraste är absolut inte att få henne, alltså få på henne kläderna. För som sagt, hon har aldrig haft någonting emot att ha liksom kläder på sig. Hon är verkligen uppväxt typ i tröjor och så här. För att hon är frusen. Frusen, jo. Det svåra kommer nog vara att få henne att sitta still. När jag väl ska ta bilderna liksom. Oh my god, okej, du är det absolut så att jag sett. Titta. Hon är en liten nisse. Med armar. Och så ska hon ha mössa också. Alltså hur söt är du inte, Roshan? Det var första. Andra är snarlik i utseende, men snäppet sötare. Klar! Vad du är duktig! Ska se om vi kan redigera de här lite snyggare. De är fan inte bra så. Alltså du är verkligen den sötaste och vet du, jag får alltid kommentarer om att de vill se dig mer. Vad ska vi göra då? Process. Vi har även en vanlig jultröja som liksom inte är så här en kostym. Och den ska hon ha på julafton. Hur söt. Den har liksom en liten ficka. Alltså så här, vad fan ska hon lägga där liksom? Den är så söt. Alla de här är köpta på Dollar Store. Nu måste jag röja upp här. Alltså det blir alltid kaos efter att man har fixat sig och haft hal. Jag längtar faktiskt, alltså det är typ en av de grejerna som gör att jag blir så extra mycket att jag längtar tills vi flyttar in i lägenheten. Så fort jag ska ha en hal av någon form, för jag får inte till det i det här huset. Alltså det är både ljus och bakgrund och liksom bristen på bara speglar. Alltså allt är verkligen så här, jobbar emot mig.
Så jag har liksom verkligen gått igång på att planera hur jag ska göra top notch hauls. Och så här klädrelaterade videos och sånt i nya lägenheten. Då jävlar ska ni få se. Alltså jag tror att jag tycker att min YouTube-kanal har varit sämre på senare tid. Och det tror jag att ni har märkt också. Och det är dels för att jag inte har så mycket motivation, PGA allt. Men också för att jag inte får till det här överhuvudtaget. Och det är så mycket folk som springer och ränner och så här. Och då blir det aldrig liksom läge att filma typ. Men det var allt för den här videon faktiskt. Men tack snälla för att ni tittat på dagens video. Som sagt, glöm inte koden Holmberg25 på Chiquelles hemsida. Som ger er 25% rabatt på allt förutom rea, beauty och influencer-kollektionen. Tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa video.